God middag mina damer och herrar, Kristoffer Janvall, Nyhetsbyråns chefredaktör. Ja, ute och går med hunden igen i skogen en kall lördag och kom att tänka på detta med bidragspengar och socialförsäkringssystemet. Vi kan konstatera att det är kaos just nu i Sverige när det gäller socialförsäkringssystemet. Vi blöder ut bidragspengar i vårt land. Socialförsäkringen skulle ju vara till för de som har det svårt, var det tänkt från början. Nu verkar det mest vara en tillgång och en kassako för alla fuskare. Och då ska vi väl understryka alla fuskare, både de som finns i Sverige och de som kommer hit. Så att det handlar då inte bara, som en del kanske vill påskina, att det är migranter som utnyttjar detta. Men ett stort problem är ju att vi inte har någon koll på människor som kommer hit och att var och en nästan kan utnyttja de här bidragssystemen som vi har därför att vi har bäddat för det. Vi har ingen lagstiftning som förhindrar det, dessvärre. Så det är vårt eget fel, får man säga. Vi har till exempel det här problemet med samordningsnummer som Kristdemokraterna och Moderaterna har tagit upp. Man vill se över detta, ta bort det här. Det är ett stort problem därför att det gör att människor kan ha flera olika identiteter, har det visat sig. Då kan man plocka bidrag från varje identitet, allt efter tycke och smak. Vi har ungefär 400 000 samordningsnummer i Sverige. Och många av de här har då icke-känd identitet. Vi kan inte riktigt utröna vilka det är som ligger bakom de här samordningsnumren, som alltså är likställda med våra personnummer. Riksrevisionen och Ekonomistyrningsverket, de säger att det är ungefär 20 miljarder, uppåt 20 miljarder kronor varje år som blöder ut till ekonomisk brottslighet från socialförsäkringssystemet. Ganska mycket pengar, nästan halva försvarsbudgeten motsvarar. Och om vi ska ta det här på mikronivå så kan vi se att vabben, vård av barn, fusket där har det visat sig när man kontrollerar, tycks ha ökat med 50% mellan 2018 och 2019. Bara på en sån sak. Småpengar i sammanhanget, men en del av det hela. Ingen verkar tyvärr vilja ta tag i det här och göra någonting åt det, utom Moderaterna då som senast gick ut, och frågan är vad de kan göra också egentligen innan vi får en ordentligt förändrad lagstiftning. Det här är våra skattepengar, det är pengar som vi betalar in i skatt för att förhoppningsvis kunna få tillbaka antingen till oss själva eller till vänner och anhöriga som behöver det när de är sjuka. Så är det mina vänner. Vi återkommer till det här och andra ämnen. Ha en fin lördag. Hej!